har några ytterligare frågor. Finns det snacks? Jag är hungrig. Finns det någonting man kan äta? Vad tror Rekryt 22 själv på den frågan och svaret? Nej, men hoppas på ett kanske. Ett rungande ja? Ja. Så nej. Nej. Jag har väldigt dåligt med snacks faktiskt. Okej. Okay. Ja, och erbjuda. Tyvärr. Jag köper det. Jag kommer ju brytas ner här totalt. Alltså delvis kommer jag ju tappa all min vikt för att jag... Alltså så här, man gör ju av med så mycket energi, man får inte ens en chokladboll. Alltså man får ingen snacks.